som kom från Iran var det den blicken som mer än något annat fastnade på världens näthinna. Nedå dog med öppna ögon. Allt för många lever med ögonen stängda. Vi står här idag nära minnesmärket av en annan beundrad kvinna som rycktes bort för tidigt. Till skillnad från Anna Lind har Nedå inte fått ett minnesmärke. Hennes namn har inte hackats i glas. Istället har hennes kropp begravts i all hast och hennes familj fördrivits hemifrån. Ändå har Nedå fått miljoner minnesmärken. Hennes namn har ristats bakom våra ögonlock, i våra irisar, i våra regnbågshinnor. Varje gång vi vill blunda finns hon där och uppmanar oss att öppna ögonen, att se. Vänner, ser ni vad jag ser? Jag ser statsledare som tar emot våra plågoandar som ärade gäster. Jag ser fötterna som trampat på oskyldigas ansikten, andra på röda mattor. Jag ser politiker som vill förhandla med mördare. Om de fördömer våldet gör de det alldeles för sent och i allt för milda ordalag. Jag ser företag som utför handel med diktaturen. Marknadens kreaturer som betar på dollargröna marker utan en tanke på massgravarna under sig. Vänner, jag har sett för mycket under de senaste veckorna. Jag har sett hyenor och gamar jaga på Irans gator. Jag har sett ungas liv rinna ut på asfalten. Om Palme hade levt idag hade han fogat ett nytt namn till sin berömda lista av illdåd. Katyn, Lidice, Sharpeville, Hanoi julen 72, Teheran sommaren 2009. I Teheran 2009 frågar folk, var är min röst? Jag frågar, var är mitt land? Var är min barndom? Var är de åren av mitt liv som kunde ha spenderats med nära och kära? Basi Ranj Bordim där in Salsi. Så, vi är i helvetet just nu. Efter 30 år fick vi upp hoppet på riktigt. Men diktatorn härskar fortfarande. Allt hänger på idag. Vi kan stanna här i vårt helvete. Vi kan låta apatin ta över. Eller så kämpar vi vår väg tillbaka! Kan dessa liv, dessa rosenblad som rycks bort förmedla någonting till oss? Kan vi inte bli slavar till kärlek istället för makt? Kan inte vårt land bli dugligt att leva i? Det var så en gång. Kan det bli så igen? Ett land utan kung eller imam, ett land med jämlika som tillsammans skapar ett bättre liv. Är det för mycket att be om? Inte om vi enas. Antingen enas vi tillsammans eller så dör vi i exil. Vi ska inte ta tillbaka deras röster. Vi ska inte bara ta tillbaka deras röster. Vi ska spotta sanning i hatets maskineri med tänder och klor. Ska vi ta tillbaka vårt land? Demonstration för demonstration, stad för stad, gata för gata, meter för meter. Vänner, ser ni det jag ser? Jag ser det gröna i vår flagga återigen stå för vårens uppväckelse, inte religiös repression. Jag ser det vita stå för fred, inte liksvepningar. Jag ser det röda i vår flagga stå för vin på älskade släppar istället för blod. Jag ser hårlockar fladdra fritt i vinden
Jag ser kroppar som inte längre bara blir kyssta av batong. Jag ser förändringens vindar vina från Baharistan till Khorramabad. Från Tus till Shiraz. Från Frihetstorget till Teheran till Frihetstorget i Sanandaj. Ja! Ser ni det jag ser? Jag ser svenskar, holländare, amerikaner visa stöd för sina medmänniskor. Jag ser ungdomar som aldrig tidigare engagerat sig förenas och slita för andras rättigheter. Vänner, jag ser er och jag får hoppet åter. Våra rötter kommer återigen att nå vatten. Våra krontoppar kommer återigen att nå solen och jag lovar er, vi kommer att bli gröna igen! Vi må blöda, men vi kommer aldrig mer blunda! Tack så mycket!